Mittuniversitetet så har studenterna som läser lärarutbildningarna 3 eller 4 VFU-kurser, verksamhetsförlagd utbildningskurser. Som handledare för våra studenter så får man stöd av olika sorter. Bland annat så är det så här att under studenternas första VFU-kurs så får man ett telefonsamtal från kursansvariga eller någon annan lärare på kursen. Och där vi kollar av hur det går för studenten så där i början. Att ni har hittat alla blanketter och all information som ni behöver för att kunna handleda er student. Under VFU2-kursen så får man då ett trepartssamtal, kallar vi det för. Det är ett samtal mellan studenten, handledaren och så en besökande lärare från universitetet. De som gör sin VFU-kurs i närheten av vårt universitet får det här fysiska besöket. Då åker vi ut och hälsar på. Ja, hur känns det här nu, Anna? Jo, men jag tycker att det känns bra. Det har varit roligt. Jag tänker att vi ska börja prata utifrån bedömningskriterierna. Okej. Är man så att man gör sin VFU långt ifrån universitetet, då får man det här trepartssamtalet via datorn. Då träffas vi kanske i Zoom eller i Skype eller någonting liknande. Under trepartssamtalet så kommer vi att samtala om hur det går för studenten, vad som har kommit fram i ett mittensamtal som studenten och handledaren har haft. Hur vi ser på kursmålen, hur vi tittar på matrisen som ska leda framåt. Det som är viktigt att komma ihåg är att det här trepartssamtalet ska vara 95% stödjande och formativt. Vi ska se framåt. Vad har studenten lyckats med? Vad kanske vi skulle behöva utveckla? Vad har studenten provat? Vad behöver den prova? Har den visat nyfikenhet? Kan den reflektera runt det som händer i verksamheten? Visar studenten att den vill framåt och utvecklas? Men nu kan jag se kopplingar till det jag har läst i kursen, alltså litteraturen. Kan jag ju liksom koppla ihop nu med det jag gör i klassrummet. Och det har väl gjort att jag känner mig liksom tryggare och säkrare i min roll. Hur jag ska hantera saker. Ja, där tycker jag Anna har visat jättebra och stora framsteg i det här med ledarskap. Det var ju ganska säker när du kom också. Men du har utvecklat det här förmågan att ta tillvara på elevernas idéer och förslag. Du lyssnar och du tar tillvara på det och kan använda det i undervisningen på ett jättebra sätt. Under avslutande VFU-kurs så har studenterna kommit så långt i sin utbildning så att vi har inte den kontakten, något bestämt möte tillsammans med handledare, utan då är vi oro eller vi förbryllelser som handledarna kontaktar oss. Och då har vi utbildade kontaktpersoner som har som jobb att sköta det här och helst åka ut och besöka handledare och studenter redan dagen efter eller efter 2 dagar. Och då åker vi inte bara till närområdet utan vi åker även längre i Sverige om det känns som att det finns risk för ett underkännande. Och kontaktpersonerna finns ju naturligtvis till för handledarna även under VFU1 och VFU2. Ska du ha någon gräns, alltså någon minimigräns, hur många ord? De har ju listor på 4 länder. Under alla VFU-kurser så är strukturen densamma. Det börjar med att studenten tar kontakt med handledarna för att lämna ut sin första del av portfolion som de skriver. Där de skriver om hur det känns innan de går ut på sin VFU, vilka mål de har och hur de vill uppnå de här kraven och allt vad det är för någonting. Och det är till för handledarna att de ska få läsa igenom det och lära känna sin student på det sättet. Sen uppmanar vi dem att kontakta via telefon eller någonting sånt där och få höra då om de behöver ha med sig något speciellt eller om det är någonting annat de ska tänka på, vilken tid de ska vara där och vad de har att förvänta sig. Sen uppmanar vi handledarna och studenterna att
bland de absolut första dagarna, om det inte går första dagen, vilket är optimalt, att de ska sätta sig och ha ett samtal och dela förväntningar med varandra. Hur de tänker på den här VFU-tiden som de ska ha tillsammans. Och innan det här mötet som de har så sitter handledaren och funderar på styrkor och utvecklingar hos studenten som den tycker att studenten ska visa. Och likadant så gör studenten en självvärdering av sig själv. Vad tycker studenten har gått bra? Och vad vill studenten utveckla för att liksom lyckas på sin hela VFU? Sen i slutet på VFU-kursen så gör handledaren en summativ bedömning av studenten. Hur det har gått under hela VFU-perioden. Det som är viktigt att komma ihåg är att bedömningen inte är ett betyg. Betyget som studenten får i sin VFU-kurs sätts av kursansvariga på kursen. Där alla kursmål vägs in, inte bara de målen som är under själva verksamhetsförlagda utbildningen. Den bedömning jag sätter på VFU:n, den praktiska delen, den är ju ett förslag så att säga till MIUN, för de ska ju även bedöma allt det skriftliga som studenten gör. Så att det är inte jag som sätter betyget, utan det är ju på den här delen, rent av på den praktiska delen. Som handledare så har man ett stöd via oss på Mittuniversitetet som ligger på hemsidan som man kan titta i. Och där är det ett bedömningsunderlag, det som man fyller i och skickar in till Mittuniversitetet när VFU-perioden är slut. Det finns även den här självbedömningsblanketten som studenterna fyller i innan den här mittbedömningen som ska göras. Och sen finns det de här matriserna som är en bra hjälp för att veta vad det är exakt som studenten ska uppfylla och vilken nivå kan man tänka att de ligger i och vad ska de utvecklas mot. Under de sista VFU-kurserna, om man läser förskollärare så läser man ju 4 VFU-kurser. Då får man inget besök eller telefonsamtal ifrån oss. Men vi har en stödjande funktion. Och är det så att man som handledare känner så här att nu börjar jag fundera så här, funkar det här? Eller om man får några andra förbryllelser av något slag. Då finns vi hela tiden här för er. Och det har vi kontaktpersoner på universitetet som hela tiden finns till hands. Så ringer man och känner en viss oro så upphåller vi en kontakt och vi åker ut om det är ett närområde. Vi kan till och med åka ut om det är ganska långt att åka. Men vi försöker att komma efter 1 eller 2 dagar och träffa handledare och studenter för att reda ut i de förbryllelserna och se hur vi kan se framåt.